Fem.se sänder direkt ifrån Oslo och bakom mig så har jag kvällens bästa dansare. Marie Sol och Robin, det var ju fantastiskt det ni gjorde. Hur känns det? Ja, men det känns bra. Det känns riktigt bra faktiskt. Skön känsla, nu är det över och nu kan man liksom lugna ner lite grann. Robin, du måste ju ha haft en styrka av guld. Hur lyckas du med alla lyft? Nej, det är bra teknik. Början av veckan såg inte så här bra ut, måste jag säga. Utan vi har, men det är timing. Man måste komma in i timingen. Så nu känns det lätt, men i början av veckan då var det svårt alltså. Ja. Och den här kärlekspassionen som ni visade på scen och som juryn var helt begeistrad av. Vad tänker ni? Vad försiggår? Ja, men alltså Robin, han presenterar ju mannen i mitt liv. Eller mitt liv, hennes liv. Den det är, ikke? Så det, jag tror det är en känsla som alla har prövat att vara i för en tillstånd som alla kan förstå. Har du någonsin varit med om något liknande, Robin, i verkliga livet? Ja, det har jag. Lite för mycket. Men det är skönt att få utlopp för det. Ja. Och juryns omdöme, hur känns det med det? Ja, men det var mycket bättre än förra veckan, så det känns jättebra. Ja. Ja. Har ni fått välja kläderna själva? Nej, det var vår koreograf, Tony, som valde. Ja. Men de är sköna, lätta. Ja. Har ni övat på något särskilt sätt på att få komma in i den här känslan? Men det gäller att man bara låser in sig själv så här och bara ger hjärnet faktiskt. När man övar, det blir inte samma sak. Man måste bara, ja, vi har kanske gjort en bra 4 gånger. Så det gäller att man har den där känslan. Vrålet, Marie Sol. Ja, hur kommer du åt det där primala? Bra fråga. Jag vet faktiskt inte. Det är bara, jag bara öppnar och, alltså jag tänker, han lämnar mig ju faktiskt. Mm. Och det är inte så bra. Känns inte så bra. Men så det är bara kommer. Ingen skulle kunna göra en bättre än Sol den här dansen. Det känns som den är gjord för henne. Det är jävligt bra. Tack. Hur ska ni fira detta? Jag ska börja njuta av vad var så himla skönt att ha gjort det. Ja, vi ska tidigt i säng. Ja, jag tror det. Faktiskt, lite tråkigt, men det ska bli skönt. Och sova lite. Stort grattis. Tack så mycket.